Considering heresy. When Jews burn rope in a human being, they someday come to the moon. Science rejected it as pure fiction. Perhaps the day will come. What? Så att bakgrunden förstås. Jag inte kan se alls exakt vilket avstånd är det. Men då måste du... Det är någonting som flyger där borta alltså. Ja, fan vilken jävla röd sökar... Vilken jävla sökarljus den hade.